pratar om ihsan som akhlaq, beteende, då är det den nivån av att gynna någon någonting även om han inte gynnar dig. Eller han är dålig mot dig. Vad betyder muhsin? Det betyder en person som har gynnat dig gott med hans beteende, med hans sätt, med hans sak. Alltså han har gjort något bra för dig. Han kallas muhsin. Och muhsin i beteende, säger de lärda, det är att du når den nivån när du blir så god att även om någon är dålig mot dig, du är bra mot honom. Du är bra mot honom. Det är beteende. Men ihsan som är i aqida, som i Jibrils hadith, så betyder det att dyrka Allah som att du ser honom, för om du inte ser honom, han ser dig. Hadith Jibril. لما قال النبي عليه الصلاة والسلام ما الإحسان في الدين يعني في العقيدة فالرسول عليه الصلاة والسلام قال له الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك هذا في العقيدة لأن الرسول عليه الصلاة والسلام قال في الآخر هذا إنه جبريل أتاكم ليعلمكم دينكم ده هاري عقيدة من دي يلر يبتين ده Så när blir en person muhsin, de lärda säger, när han når den nivån att han är god, även om en person är dålig mot honom, han är god mot honom. Då han har nått ihsan av sin akhlaq. Då är han riktigt muhsin, även i sin akhlaq. Att han ger ifrån det här. Nah. Khalas, inshallah, vi avslutar här. Nah.